Martin, du får vara ärlig. Nej, Okej, en nick då. En seriös nick. Ja, kom igen då. Hör du i huvudet eller? Ja, det kan göra ont. Det kan göra ont. Man får torka. Okej. Vad ska du göra nu? En till. Nick, en Nej. hård nick. Okej. Vi kastar på honom ner i mattan. Nej, nu var det Martin. Emma, nej. Kan inte jag få bli varje så du står uppe någon? Nej, va? Nej. Du får inte slå mig. Han kommer kasta tillbaka. Du, kasta på kameran.